Jag lägger en snygg skugga dito innan jag la dem innan vad heter det? Innan jag gör min primer. Innan jag ser lite svarta under ögonen. Där är jag. Jag har typ släppt som en gris idag. Så ögonskugspaletten jag ska använda. Och jag kommer använda mig av den först. Och sen den. Använder en borste. Från, jag tar den lite där. Jag börjar med den beige. Där. Men jag vill bara applicera den ända dit draget liksom. Upp ögonbrynet. Jag gillar mycket effekt och sånt så att så nu kommer den. Jag gör det mycket ljusare där. Där. Och nu är det tvärtom. Det spelar liksom ingen roll. Oftast brukar jag göra det. Så. Så kolla spegeln här också för att det ser jämnt och fint ut. En liten pelare där. Ja. Så. Och sen så gör jag bara så. Och borstarna så jag blir inte så mycket. Sen tar jag en lista. Det som har redan spolar. Så tar den. Jag vill sätta dem infört. Och det kan jag förstå. Jag visar inte dem. Mina kameror. Och nu får jag kolla för vita syns ut. Så jag kan inte också. Börjar från ögonbrynen nu. Från båda. Men det kanske inte är så svart. Så. Skillnad. Nu känns det som så annat. Ska jag stå precis på snäppet? Det tycker jag. Och sen tar jag den här. Och nu kommer jag inte göra franssaken sådär. Om det inte går nu då. Tyvärr inte. Så blir bara
vardagsrutiner som det kommer finnas en avväg. Då tar jag bruna med samma palett. Den lägger lite försiktigt och så här var den bara rundar jag. Kolla, det är precis. Så drar jag en linje. Jag tycker om när det ser ut lite mer som, så jag har lite rosa. Så. Sen öppnar den. Ska ta lite mer från testar. Lyft upp hela. Så, och när jag ser den, då tar jag bara så drar jag streck så. Och så där. Sen så kommer det. Eller ögonen. Någon gång sen och dra. Och så där. Ja, men så. Alla tingbär. Nu är den klar. Och då tar jag den större borsten och sen tar jag min lilla. Ska vi se sen. På blunda. Och så måste jag pinna i varandra. Jag tänker. Så. Sen ögonen ner. Och sen, just det. Det var den jag tog och nu ska jag ta lite rosa. Nu tar vi det här över liksom. Jag tar lite så också. Och så där. Liksom på. Som sagt här. Så det här suger på så måste jag spegla för det. Sådär. Ska lära mig. Så att jag lyfter upp ögonbrynen på mig. Kanske med den svarta för att få lite brun. Istället för att gå i fransarna. Jag tar bara penseln och lägger den. Så. Jag ögontimma. Så. Så kollar vi där. Så. Ska jag bli med på brownish.
som solkudde ungefär. Alltså, jag bara drar på så. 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 Nu då. Så. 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 Ner. Upp. Upp. Ner. Upp. Sen. Ögonbrynen och så. Här kommer jag nu. Nej. Nu kommer lite mascara. Som jag. Ögonen. Troligen jag ska kolla. Sminka mig hela efter nu. Från det börjar bli sommar. Då får jag mascara. Samma. Måla den bästa också. Så. Måla ljuset med läppar kan man ta in ljusaste. Och det kan jag göra. Det är så här. Här. Det är ganska fin sommar. Läppar. Och till vintern. Kommer inte bli så mycket olika till sommar tror jag. Till vintern. Hur i håret. Orange. Och så. Right. Jag önskar mig lycka till på det.